4 OS-guld, 3 OS-silver och 2 OS-brons. 5 VM-guld, 2 VM-brons. 32 SM-tecken, 15 individuella, 12 i lag och 5 i stafett. Segrare i Holmenkollen, svenska skidspelen, vann Vasaloppet 2 gånger. Han har tilldelat Svenska Dagbladets guldmedalj 1956. Norsk skididrotts högsta utmärkelse, Holmenkollen-medaljen 1960. Den sällsynta Mohammed Taher-trofén av Internationella olympiska kommittén 1965. Han var den första idrottsman som ur Gustav den VI Adolfs hand den 23 maj 1958 fick mottaga dess medalj av guld i åttonde storleken att i högblått band bäras på vänstra sidan av bröstet. Stor grabb nummer 33 inom svensk skidsport. Totalt 204 poäng på en utmärkelse som endast krävde 30. Åkte för sin moderklubb Lima idrottsföreningen hela sin karriär. Ja, listan kan göras väldigt lång. Mina damer och herrar, en stor, lång, varm applåd till kanske den största skidlegend vi haft genom tiderna. Välkommen Sixten Jernberg! Hur känns det så här efter OS? Ja, det var väl inte mycket att titta på TV, tycker jag. Och är du nöjd med våra prestationer där nere? Det var i överkant. Jag gick liksom på rätt. Jag brukar jämföra den tiden när vi i Sverige var som bäst, 58. Till 64, då var vi ungefär 5 man som var jämstarka. Och idag är de likadant. Ja. Och lika, kvinnorna är bättre idag. Ja. Alltså är du helt nöjd med årets OS? Ja, man kan inte vara missnöjd med framgången. Men då har jag en till fråga. Skulle du kunna göra som Södergren och Hellner gjorde? Att dra ner så att Janne Stefansson eller Assar Rönnlund eventuellt skulle kunna vinna då? Nej, det tror jag inte. Jag har nog försökt köra skjortan av allt. Hör du åkte hur många Vasa då? Jag åkte nog, jag fick reda på det nyligen, jag åkte 6 Vasa då. 6 Vasa då. Ja, det var ju... Och det var ju så att du var ute och gjorde bra image för svenska laget den tiden som Vasaloppet gick. Varför blev det inte fler? Nej, det var inte så. Jag var ju någon sorts ambassadör. Och det var ju... Ibland var det Lima IF hade utbyte med andra klubbar. Så vi fick en åkare till Lima. För Lima var ju en stor tävling. Lima-loppet, det var, vi hade ända upp till 5000 som såg på. Men Vasaloppet, det var aldrig någonting stort för mig, jag knepigt. Jag åkte Vasaloppet när jag var hemma, men inte var det speciellt. Jag var i Lattis ibland, jag var i Holmenkollen ibland,
Jag var på Hawaii ibland. Och det är ju märkligt. Det ska vi ta sen. Men Vasaloppet är 50 år imorgon. Som jag kom hem ifrån Olympiaden i Skåne. Och då var jag på flyget som ikväll. Satt jag på flyget, landade i Stockholm ungefär klockan 7-8 på kvällen. Hoppade in i ett plan, ett litet plan till Orsa. Och sen bil hem till Lima. Då var Janne Stefansson med och Rolf Lemmer var med. Så vi hade inga fördelar eller nackdelar någon. Ingen träning, ingenting. Men vi startar på måndag morgon ifrån San Francisco. Efter Olympian. Sen så landade vi i Chicago och var där i 2 dygn. Och det skulle förstås inte vara. Men det snöaste vi hade inget, vi skulle få åka flyg. Vi skulle få åka jetflyg första gången. På den tiden fanns det bara propellerplan. Men då skulle vi få åka jet till New York. Men det var järnväg. 30 timmar. Så det var en väg. Och då kom vi sent till New York och hade bestämt tid att vi skulle på FN-skrapan. Och dit kom vi, så vi var där på fredag. Och sen hoppade vi in i plan som skulle gå till England. Och det tog ju tid, de här propellerplanen gick de gick med den. Ja, 400 knyck någonting, det är inte så mycket. Men så vi landade i England mot kvällningen på lördag och flög direkt över till Stockholm. Då fanns inte Arlanda utan vi landade i Bromma och sen därifrån till Orsa och hem hit. Och hem, inga grejer, ingenting. De var kvar i England. Så att hem och leta doningar och äta lite grann förstås. Frugan var ju med och laga pannkakor och sådär. Det var ingen märklighet på den tiden. Utan valla skinorna, det var snart gjort. Det var bara lite grön sixpann i bygget och så får man till Mora. Hade ingen hjälp med någonting. Vi hade då våra egna kontrollanter från Lima, om de hann med. Det var lite så dåligt med det ibland. Så ibland så åkte vi världsvis förbi då när vi tog en hotellkontroll. Trodde att ja, vi får vara lite längre fram. Så var det ingenting där så gick det någon bil utan dricka. Det gick det också. Så det var inte. Men hur som helst så lyckades jag vinna den tävlingen. Janne Stefansson var med. Rolf Lernberg var med. Så vi hade liksom, vi var likställda. Ja, det kan man väl kalla för en rejäl uppladdning för Vasaloppet, ni som spottar på det. Jo, det var. Jag hade ju tränat för det här. Ett år tidigare hade jag tränat för den här resan. Ännu där, då flög vi jorden runt. Då var vi på förolympiaden i Skåne. Och sen var vi ner till San Francisco. Var där över en natt och så flög vi till Hawaii. Och var där en natt. Och var, skulle bada. Men det var hajvarning var det så vi kunde bada. Då sprang vi längs stranden och tränade. Och så flög vi över till Japan. Och skulle tävla i Sapporo. Och det tog en vådlig tid. Så vi var tvungna att gå ner i Stilla havet och tanka på en sån där vulkanö, Waikiki som den hette. Och sen över till Tokyo och sen ytterligare ett hopp över till Sapporo. Och då hade jag fått, jag var förkyld också den gången. Så jag fick feber, men var tvungen att tävla ändå.